välkommen tillbaka till Tunavallen. Tack. Hur var Algarve Cup? Algarve var väldigt skönt. Det var varmt varje dag. Fotbollsmässigt har vi lite att jobba på i vissa matcher. Tysklands matcher, första matchen var riktigt bra, men sen går vi ner oss lite och vi hoppas att det blir lite bättre på konstgräset här på Tunavallen nästa gång vi ses. Hur kändes det för din egen del? För min egen del så skulle jag vilja säga att det inte var mitt bästa läger. Brasilien-matchen spelade jag 90 minuter och det gick så där. Sen fick jag hoppa in mot Kina och då var det bättre. Men jag hoppas att jag kan visa bättre fotbollskvaliteter i framtiden. Vad tycker du om Eskilstuna hittills? Eskilstuna är en vacker och härlig stad. Jag ser fram emot sommaren nu för jag har hört mycket gott om den här stan. Att det är lite mer folk i stan och mer gött häng på stan liksom. Vad tycker du om laget då? Laget är underbart. Från att ha kommit från ett ryskt lag då jag inte kunde prata med någon så är detta väldigt skönt. Man fattar alla skämt. Det är ju härligt. Men det var jättebra. Avslutning. Hej då.